Hej på er! I den här videon så tänkte vi dela med oss av saker som vi har med oss när vi är ute och frikampar. Det kanske är saker som är bra att veta, tips och tricks och så vidare. Så vi kör igång, häng med! Ja, jag har förberett lite. Jag har plockat fram i lådan här bak. Ni ser lite saker som jag tänkte visa er. Så vi dyker ner i lådan och kollar. Ja, då har jag dukat upp lite i lådan här. Det som jag och Elinor har med oss när vi är ute och frikampar. Vi börjar lite lätt från vänster här. Som ni ser så är det ett vanligt liggunderlag. Jättegött att ha med sig. Bara kunna rulla ut och sätta sig på en sten eller stubbe. Spade. Suveränt. Kunna gräva bort en sten som är i vägen. Till exempel när vi ska ställa bilen eller husbilen i våg. Förbandslåda. Skulle en olycka vara framme, behöver stoppa blödningen, alltid bra att ha med sig. Snöre, ja, går att använda till vad som helst. Alla konstens användningsområden, alltid bra att ha med sig. Sen har jag alltid med mig tändpåsar. Och varför då? Jo, för det är så enkelt att göra en brasa. Sen har jag alltid med mig torrved hemifrån. Så man får igång en brasa om man vill. Sen kan man ju gå ut i skogen och ta vedpinnar och så vidare och fortsätta elda med. Men vill man starta en brasa så är det, tycker jag, enkelt att ha med sig de här och lite torrved. Och har man ingen torrved hemma så går det alltid att köpa på macken en säck. Sen jag har alltid med mig verktygsväskan. Det är ett måste. Skulle någonting gå sönder så vill man ha verktyg att kunna fixa med. Något som är jättebra med sig också är silvertejp. Det är ett verktyg egentligen som är suveränt. Som ni ser här, säkringar. Ett måste. Skulle en säkring gå sönder, då vill man ju byta den så man får funktion på grejerna. Här har vi då pulversläckare. Det är också ett måste. Börjar det brinna, då går det fort. Behöver släcka fort. Pulversläckare alltid med. Jag har en inne i husbilen och en i garaget. Yxa. Alltid bra att ha. Och jag har alltid med mig en bågsåg. Den ni ser här. Det som jag har med mig också, det är någonting som ni ser på bilden här. Det är att hålla markisen på plats. Ifall det skulle börja blåsa utav helsike så är det bra att kunna tjudra fast markisen då. Eller så drar man ju in den såklart. Men går man och lägger sig och man vill ha markisen uppe och det börjar blåsa under natten så är det rätt skönt att man har, som det står, tie down. Man har säkrat markisen då, så att den inte knäcks eller lyfts och knäcks då. Det jag alltid med mig också är en skarvsladd, 20 meter. Man vet aldrig när man behöver det. Sen har jag vid sidan här dukat upp lite. Som ni ser här så är ju det en vanlig ramp. En hjulramp då. Och jag har faktiskt med mig 4 stycken av de här. Så att jag kan balansera upp och få husbilen i våg på olika bak- och framdäck då. Ryggsäck alltid med sitt underlag. Och sen som ni ser där, en vattenkanna. Jag har upptäckt flera gånger att när vi är iväg så kanske man behöver fylla på vatten. Och då är det smutt att ha med sig en vattenkanna. Att kunna stanna vid en bensinmack bara och fylla på. De brukar jag ha dricksvatten bara och då går man dit, fyller. Jag får ju gå kanske 5 gånger så har man fått 50 liter i husbilen då. Så det är några saker som vi har med oss. Men vi fortsätter inne. Så häng med. Ja, då är vi inne. Det jag tänkte tipsa om också, så man är förberedd. Ifall olyckan är framme, man är ute någonstans, vid någon sjö eller någonstans och frikampar. Och man skulle behöva ringa 112. Och man vet egentligen inte vart man är exakt. Då kan ni alltid ta fram telefonen. Och på telefonen så finns en app. Ni kan leta fram den och kolla. En app med en kompass. Och på kompassen så finns det alltid angivet longitud och latitud där ni är. Det kan vara en bra hjälp och ett bra tips att veta om att
Ta fram appen, för när ni ringer 112 så frågar de vad har hänt och ni säger vad som har hänt. Vart är ni? Vart befinner ni er? Och då kan ni säga exakt vart ni befinner er med longitud och latitud. Så det är bara ett bra tips att veta om att ta fram kompassen på telefon, kolla, där står longitud, latitud. Ja, andra saker som vi har med oss när vi frikampar då. Pannlampa, jättebra att kunna ha. De har händerna fria när det är mörkt ute. Fixa och trixa, för att är man ute och frikampar så kan det ju bli mörkt på kvällarna och man kanske måste gå ut och fixa något, så då har man händerna fria. Alltid bra att ha. Dubbla gasoltuber har vi alltid med oss, så vi kan enkelt switcha till en full gasoltub då när den andra är tom då. Sen har jag alltid med mig den här voltmätaren som jag visade i en annan video förut. Den här är suverän för att jag kan sätta till exempel den här i ett 12-voltsuttag och se direkt om solcellerna laddar eller inte. Eller så kan jag sätta den här i förarmiljön och kolla konditionen på startbatteriet. Då ser jag det direkt. Det är också som ett tips som vi råkar ut för, jag och Elinor. Det är startbatteriet. När vi är och frikampar och vi lyssnar på musik så går bilbatteriet på startbatteriet. Så lyssnar vi på musik till exempel för länge, kanske vi inte ska göra då kanske vi inte kommer iväg. När vi kanske stått på samma plats i 2 dygn och vi lyssnar på musik och så vidare. Så det är ett tips. Jag och Elinor råkade ut för det. Som tur var så hade jag en jump starter med mig så att jag kunde få igång startbatteriet med. Men det är ju det här är till för. Dela med oss av erfarenheter. Så tänk på det. Spela inte för länge musik i bilen när ni står och frikampar, för ni kan dra slut på startbatteriet då. Ja, vad har vi med oss då? En vanlig vattendunk. Suveränt att ha färskvatten med sig bara i en dunk. Det har vi alltid med oss. Sen kan jag tipsa om någonting som heter Solbio. Det här är någonting som är organiskt som vi använder till toaletten eller har i avloppen eller någonting sånt. Det är inga kemikalier. Det är helt organiskt och naturvänligt då. Så det rekommenderar jag starkt att använda istället för de här starka medlen vi använder i toaletter och så vidare i husbilen. Så det kan jag varmt rekommendera. Sen har vi de sakerna som vi alltid har med oss. Vi har växelriktare. Det kan ni se och kika lite på i den här videon. Den omvandlar ju då 12 volt som vi har med oss när vi frikampar från våra bobatterier till 220 volt. Så vi kan ta med oss och ladda eltandborstar eller laptopen eller någonting då. Så där har vi alltid med oss. Den är fast installerad. Vi har alltid med oss solcellerna som sagt var, som laddar, som är ett måste tycker jag när man frikampar, så att vi får batterierna fräscha under solens uppetimmar då. Det som också vi har med är ju dubbla bobatterier. Vi har alltid kapacitet med oss i husbilen. Jag har parallellkopplat de här 2 batterierna och det kan ni också titta på en video som jag har gjort. Hur man gör det och varför man gör det. Sen ett jättebra tips som jag också har en video angående, det är ju LED-lampor eller LED-teknik. Det är en natt och dag jämförelse energimässigt. Om ni vill spara era bobatterier så länge det bara går när ni är ute och frikampar, så byt ut alla halogenlampor till LED-lampor. Byt ut tvn till en LED-tv. Det är de här sakerna som gör att det är en enorm skillnad när vi använder oss av LED-teknik i lampor eller i apparatur i husbilen. En stor energibesparing är det. Det är kanske en stor kostnad från början, men det är en bra investering på sikt. Ja, det här var nog allt som jag har kommit på, som jag har nu visat er, som vi har med oss när vi är ute och frikampar. Ta hand om er där ute, så hoppas att vi syns snart. Ha det gott, hej på er!